Idag är vi på Brunnby och vi står här vid en speciell typ av rapsort ska vi säga. Som vi inte haft tidigare i vårt segment. Och det här är alltså en sort med högre tolerans eller motståndskraft mot rapsjordloppa. Tanken är här alltså att vi har en planta där larven har svårare att ta sig in. Och där vi då får en lägre skada inuti skälken med lägre risk för en dödlig utgång får vi säga. Eller en dålig övervintring för plantan. Och vi har samtidigt en lägre risk för eventuell liggraps som en följd av det om vi har mer måttliga insektsproblem. Någonting nytt och kul som vi kan visa som inte säljs i Sverige den här säsongen men som kan komma över tid.